Shader 46 eller Shader 35. MS ska få 15% av 5000 kronor. Vilket belopp ska hon ha, ska hon få? Då ska vi titta först. Delen. Är hela tiden hela. Multiplicerar med andelen. Så hela är 5000 och delen är, andelen är 15%. Så har vi hela som är 5000. Multiplicerar med andelen. Det är 15% eller 15 av 100. Det kan göra om det är utan min räknare. Så den här kommer att försvinna. Så har vi 50 multiplicerar med 15. Vad blir det? 10% är 50 plus 25. Det är 750 kronor. Ja, då kan ni väl räkna så här. 15 multiplicerar med 50 så har ni 0, 5, 7. Det kan ni göra där. Eller ni kan göra så här. 100% motsvarar 5000 kronor. 1% motsvarar 50 kronor. Så har ni 15%. Så har ni 50 multiplicerar med 15 kronor. Nej. 50 kronor multiplicerar med 15. Så har ni 750 också. Eller ett annat är att ni ska fördela den. 10% blir 500 ju. Och 5% blir det. Ni kan ni göra på det här sättet också. 250 kronor. Hälften av 500 är 250. Så det är upp till er vad ni ska göra. Eller man kan göra på det här sättet. Så 100% motsvarar 5000 kronor. Och 15% motsvarar x. Det vet man inte. Så har vi x dividerar med 5000. Är lika med 15. Dividerar med 100. Multiplicerar vi båda led med 5000. Med 5000. Så har jag x är lika med 15 multiplicerar med 5000. Dividerar med 100. Och den. Och den. Så har vi bara x är lika med 50. Multiplicerar med 15 multiplicerar med 50 kronor blir det ju. Och det blir 750 kronor.